eller de viktigaste slutsatserna är väl att så här, det går att nå nya grupper för golfen. Men det kanske inte helt, det görs inte av sig självt, utan det, klubben behöver ha en idé och ett engagemang. Annars så kommer det inte funka. Klubbarna får någonting annat än bara projektet. Man får en massa goodwill som vi sett att flera har uppmärksammat, som kanske inte är kopplat till om man lyckas eller inte, utan mera kopplat till att man försöker. Man behöver ha en idé om vad man ska göra, och man behöver ha ett engagemang och en hållbar, ett hållbart sätt att arbeta med frågorna och med projektet i sin helhet. Det kommer krävas lite andra saker än vanlig nybörjarträningsgrupp, och man behöver jobba med frågan på kanske fler nivåer än bara hos en tränare. Du behöver ha en projektgrupp helt enkelt som inte bara försvinner bort, utan som har någon slags långsiktighet. Alltså, ganska mycket av det som har gjorts utifrån liksom, det som den verksamhet och de metoder som används av klubbarna, som man lär sig av förbundet och av PGA om man är tränare. Men det som man kanske kan tänka är väl lite mer av det jag pratade om, med att ha ett system och ett engagemang runt, och kanske följa upp lite mer för att liksom försöka locka tillbaks folk och visa att man bryr sig lite. Men okay, mitt bästa råd till en klubb som vill köra igång, om de inte vill läsa rapporten, är att de ska skapa en projektgrupp som består av fler än tre individer, och att de har någon slags idé om att hur de ska göra det här och följa upp det här långsiktigt, så att det inte bara blir fem personer som kommer en kurs och sen så försvinner det ut.